Hej allesammans, idag så ska vi öppna Baglioras adventskalender. Och det gör mig mycket glad. De har en adventskalender för första gången i år. Och om du inte vet vad Bagliora är, så Bagliora är ett nytt svenskt märke. De är baserade i Göteborg. Och jag tycker väldigt mycket om deras produkter. Det är mer av ett lyxmärke. Och de har väldigt... fokuserad hudvård, en ganska avancerad hudvård tycker jag, men som är så himla trevlig. Jag har testat en hel del. Och Bagliora är definitivt på den dyrare sidan. Och de har valt att göra en necessär i år, som ni ser här. Och jag har inte öppnat den än, den är fortfarande plomberad som ni ser. Jag ska dra bort den här nu. Oj. Och de har valt den här approachen, ni vet, med att ha få men... alltså typ tänk en varje adventkalender liksom, inte en för varje dag i december, utan en för varje advent. Och jag tror att den här bara säljs på deras hemsida. Jag har fått den här utav Bagliora, men jag är ändå väldigt taggad. Hur gullig är den här necessären då? Den är jättegullig tycker jag. Något så här lyxigt, så här, jag får lite Chanel vibes. Och det kanske inte är min vibe, men den är väldigt väldigt fin och den ser väldigt rejäl ut. Så vi ska helt enkelt öppna lilla adventskalendern ifrån Bagliora, och så här ser den ut. Och jag älskar också att det är som en liten mesh grej där uppe. Här står det: god jul och gott nytt år. Låt oss tillsammans njuta av den magiska ögonblicken och vinters magi. Ta vara på julens värme och lugn och ge din hud den kärlek den förtjänar med rena och effektiva ingredienser. Glad jul och hudvårdsglädje önskar vi på Bagliora. Och det är som sagt då 4 stycken luckor här i bara. Och jag är excited. Jag vill också säga det när det kommer till den här typen av kläder, att jag vet att det inte är för alla. Jag vet att det finns en del märken som har det mer. Men personligen så tycker jag att det definitivt finns en positiv grej med det. Ett, det blir inte så jävla övermäktigt. 4 produkter kan du liksom testa. Och om du redan är sugen på att testa ett märke, som till exempel Bagliora, Mantle har lite samma vibe, så är det mer av ett value pack om du inte riktigt vet var du ska börja. Och jag gissar att det är några av Baglioras absolut bästsäljare här i. Så, jag tänker att vi öppnar den här ihop idag. Och jag hoppas att ni är taggade. Så gulligt med den ribbon här med. Och tack som sagt igen Bagliora för att jag fick den utav er. Vi börjar med äktan. Och jag gillar att de även har tagit tiden, du vet, de har special made såna här och så. Jag tycker bara det känns så himla mysigt, så himla fint och så himla lyxigt liksom. I lucka nummer 1 så har vi fått deras mousse cleanser. Och den här har jag testat. Den här är supertrevlig. Det är en väldigt återfuktande mousse cleanser. Så här ser deras branding ut. De har antingen vita eller svarta produkter. Och de är så snygga tycker jag. Det här är en väldigt väldigt trevlig cleanser. Mousse cleanser kan vara lite uttorkade. Men det är absolut inte den här. Produkterna från Bagliora är också för övrigt veganska. Och så. Men det står så här: a soft, mild och återfuktande mousse. Som snällt rengör huden och även löser upp smink. Och det tycker jag också verkligen att den gör. Den har också prebiotika i sig som stärker hudens mikrobiom och hudbarriären. Jättetrevlig mousserengöring som verkligen gör det som de säger att den ska göra. Den stoppar vi där. Jättefin första lucka. Definitivt någonting som jag tror att många kommer tycka om. Lucka nummer 2. Undrar om de har gjort så väl lite rutin i den här. Jag hoppas typ lite det. I lucka nummer 2 så har vi Baglioras Face Serum. Och det här är deras peptid, vitamin C och hyaluronic acid serum. Den har också lite niacinamid. Det är alltså en riktig cocktail liksom. Nu ska vi se här om jag kan få upp den här. Oj, nu åker locket fastnade. Åh nej, min har exploderat, ser jag. Ser ni? Det är klibbly klabbly på hela. Det är säkert bara... Det var nog därför den var lite svår att få upp, men här är det klibbigt och klabbigt. Det var lite synd, men jag hoppas att det bara är på min såklart. Men det här är i alla fall deras collagen superfood serum. Så det här är verkligen deras multiserum, och det står så här: applicera 2-4 droppar på rent ansikte, svep försiktigt över huden med fingertopparna. Och det står inte på svenskan, eller? Jo då. Kollagenuppbyggande anti-age serum med niacinamid, hyaluronsyra och 3-tripeptid 5 som minskar fina linjer och rynkor, samtidigt som den boostar hudens fasthet och kollagenproduktion. Återfuktar och släpar ut samt balanserar hudens mikrobiom. Så det här är verkligen ett sånt här, du vet, ni behöver inga fler serumera rutin än det här. Det är en sån riktig dunder cocktail helt enkelt. Synd att min var sönder. Alltså synd att den har läckt lite här. Alltså den har spruckit här i locket.
Vad synd, men det är sånt som händer. Men kolla vilken härlig konsistens den här har. Jag tror kanske att ni ser. Den har lite så här klibbig konsistens. Den känns i alla fall otroligt härlig, kan jag säga. Jag stoppar tillbaka den i till lilla kartong så att den inte rinner någonstans. I lucka nummer 3 så är det. I lucka nummer 3 så är det deras light cream. Och den här har jag inte testat, tror jag. Det här är deras lite lättare återfuktande kräm. Och det här är den vita förpackningen, om inte jag missminner mig. Ska vi se här. Det stämmer, jag ser att den är vit. Oj, den sitter verkligen fast i de här kartongerna. Det är alltså de vita förpackningarna då. Och det här är deras en lätt nourishing anti-age kräm. En lätt återfuktande anti-age kräm med kronärtskocka, hallon, chia och en kombination av hög och låg molekylär hyaluronsyra som ger huden återfuktning och näringsboost på djupet. Och jag har som sagt inte testat den här som heter light cream. Den som heter rich cream, eller heter den rich cream, eller ah, den som är liksom, den är ljuvlig, älskar. Men den här som heter light cream har jag inte testat. Men då tänker jag göra det nu när jag har den, för att det finns tillfällen där jag inte vill ha så jätterik det. Till exempel under smink och så kan det vara ett litet problem. Men ändå kul, i full storlek också. Givetvis, oj då, vad jag har förstört den här kartongen. Det är verkligen fina kartonger, men jag bara river upp dem som att jag är en liten beast. Och i sista luckan då, i Baglioras adventskalender, så är det, vad är det? Ögonkräm kanske? Ja, ögonkräm med bakuchiol, hyaluronic acid, caffeine, sea buckthorn och phytosqualane. Och den här har jag också testat och tycker mycket bra om. Det här är som sagt verkligen en helt ljuvlig kalender om du vill ha, jag kan säga det direkt, om du vill ha något lite lyxigare. Och den här är verkligen lyxig. Den har som sagt massa härliga ingredienser i sig. Ofta den här. Förlåt, jag blev distraherad. Använd morgon och kväll efter rengöring. En lätt ögonkräm som omedelbart ljusar upp ögonområdet. Bakuchiol och koffein motverkar fina linjer och rynkor. Hyaluronsyra och beautify återfuktar och lyfter ögonlocket. Samt reducerar mörka ringar och puffighet. Och det är det som är i Baglioras adventskalender. Necessären är också superfin. Väldigt så här lyxigt gjord också. Här har de inte sparat på slantarna. Älskar också att det är som en liten inneficka i den här. Och det är det som... det är det som finns i Baglioras adventskalender, helt enkelt. Och I'm excited about it. Jag tycker att det är en fin kalender. Som sagt, verkligen en lyxig kalender. För någon som inte vill ha en 24 luckors. Och spontant hade det varit en fantastisk present till mamma, moster, syrran, vem du nu känner för. Superroligt verkligen, och den är också väldigt unisex om man vill ge den till, oavsett könstillbörighet. Superfin kalender, och tack Bagliora för att jag fick öppna den. Om ni vill köpa den så är jag ganska övertygad om att den finns endast på Baglioras egna hemsida. Tack så mycket för idag, så syns vi igen i min nästa video.